Okay. Jag tycker det är smart i det. Hej, vad heter du för någonting? Lanna Hasse kallar mig för, Hasse Andersson. Okej, hur gammal är du? 57. Och vad tycker du om Jägfestivalen här i Örebro och i Stadsparken? Det är bra. Vad har fört er hit till Jägfestivalen ikväll? Ja, det är mycket roliga band så här, att de är nya, folk sitter till dem, så det är lite där. Musiken och kompisarna. Okay. Träffa folket, lyssna på bra musik. Han är full! Varför väntar ni av Jägfestivalen 2010? Alldeles för lite. Det var bättre än vad jag väntade mig faktiskt. Mycket bra. Ja, jag instämmer. Det här kommer bli feta grejer verkar det som. Det blir större och större. Kanske kan bli ett nytt Hultsfred. Ska ni titta på Casablanca? Självklart. Mycket möjligt. Jag följer efterhand. Ja, så ja, vi kommer se det. Hur känns det att vara här i Örebro på en sån liten festival som Jägfestivalen? Jag tycker den verkar ganska fin. Det känns jättebra. Jag tycker den, vi slapp regnet också. Vi är hemskt glada för det. Och jag har förstått så är det inte så liten festival. Det är mycket folk som kommer hit. Och för mig är det kul också personligen för att jag är från Örebro så att det är extra kul att spela här. Och hur formades ert band då? Hur träffades ni? Det blir ingen riktigt som kommer ihåg, för det bildades på krogen kan man säga. Ja, det är tack. Och vem som var liksom, aha, du vet såhär, det är ingen som riktigt vet vem som kom på idén. Men sen så, som sagt, började det 2 år sedan, så har det formats det blivit idag. Och vi har bytt några medlemmar under vägen liksom, men nu har vi haft samma sättning i 2 år typ. Och det känns bra? Ja, det känns bra. Det här är vår första festivalspelning. Okej. Och hur känns det då? Kanon. Såklart kanon. Casablanca. Vart fick ni därifrån? Jag tror att det var en sångare Anders idé att vi skulle heta så. Det är en hommage till Kiss gamla skivbolag från 70-talet som släppte mycket vinylskivor. Men framförallt diskot men också vissa hårdrocks. Så att det är en liten hommage, sen finns det ju, ja, man kan ju referera till många saker med Casablanca. Men det är framförallt ett bra namn tyckte vi och vi lyssnar på våra sångare. Och du var från Örebro tidigare sa du? Mm. Har du flyttat från Örebro eller? Jag flyttade från Örebro för 10 år sedan för att börja spela fotboll i en klubb i Stockholm. Sen slutade jag spela fotboll för ungefär 2 år sedan när vi började satsa seriöst på det här bandet. Så att, men jag ledde mina första 24 år i Örebro.
Och turnéplaner, kanske den här på turné? Vi ska ut på en turné med Crash Diet och Bullet i juli, augusti, en folkparksturné. Och sen ska vi redan spela förband till Kiss i den 13 juni i Malmö. Så vi har lite spelning på gång. Vad Det är jättekul. Och då får jag önska lycka till för det. Tack så mycket. Tack. Det kan inte värja sig! Woho, yeah!